De första bosättarna som kom till Nya Zeeland var Maorierna som kom seglande från de polynesiska ögrupperna. Deras språk och kultur är nära besläktade med invånarna på andra polynesiska öar som sträcker sig som en triangel från Nya Zeeland till Hawaii och Påskön. Men mest påtagligt är släktskapet med invånarna på de mera närbelägna ögrupperna som Cooköarna och Sällskapsöarna. Sommaren 1986 så kom det ett par turistande maorier till Stockholm och de besökte Etnografiska museet. Och de var nyfikna på om vi hade några samlingar från Nya Zeeland. Det är klart man är när man är ute som turist. Och i den finns det 4 föremål. En lång stridsyxa av trä, 2 mantlar och ett torkat tatuerat huvud av en maorier. Och när de upptäckte det här så rapporterade de tillbaka till Nya Zeeland. För de ville gärna att det här huvudet skulle återföras. Right now I'm standing on the exact spot where Captain James Cook arrived in Poverty Bay. This James Cook arrived here in 1769, but my ancestors arrived here long before that. Kiamo! To walk up in here! The Maoris came here about 1,000 years ago, and they came by canoe all the way from there, from Hawaii to here. Kokiri, kokiri, rite, korite, orete, orete, etoa. Apparently they were great navigators. They go by the stars, yeah, and by the taste of the water too. The water tastes different in other areas. Toki, toki. They landed here and they started to build their houses here. Vad vi vet är att det första tatuerade maorihuvud som finns dokumenterat att det har förvärvats av europeer, det var när kapten James Cook gjorde sin första världsomsegling och förvärvade ett huvud på sin första resa när han angjorde Nya Zeeland 1769. Med européerna som kom i början av 1800-talet kom också många drastiska förändringar för maorierna. Många dog när europeiska vapen började användas i strider mellan maorierna själva, men även sjukdomar som européerna förde med sig skördade många liv. Det gick så långt att de var utrotningshotade under lång tid. Idag utgör maorierna cirka 500 000 av landets totalt 3,7 miljoner invånare. When the war occurred, a whole generation of native speakers went away to fight for this country. There was a whole generation of Māori people, Māori native speaking people who didn't come back. That particular whānau or family, tribe lost a whole generation of native speakers with the language of people who were supposed to teach the next generation the language. As a consequence of all of that, we almost became a nation of people with no language at all. När man insåg att språket och kulturen hotades att försvinna helt om inget gjordes, så bildade maorierna 1975 en rörelse som kallas för generation 2000. Ett problem var dock att det saknades lärare som kunde undervisa i maoriska. I'm of a generation that you'd be lucky if half of us speak Māori, of this generation of me. The generation above me is probably worse. They're worse off in that they haven't got the language and they haven't got the customs or anything. Whereas of my generation is more aware now, so we're of trying to find our language and everything that goes along with it, the customs that go along with it,
and for the betterment of our kids. And we actually see that through the benefits coming through in kohanga reo. Kohanga reo is literally translated, it's a language nest. Kohanga being nest, reo being language. So if you refer to a bird, if you see how a bird feeds its chick, it will feed it awaha, by mouth, directly into. So we have these kohanga reo where groups of family come together and they have fluent speaking older people there, and in 9 times out of 10 they're women. They're all our nannies, and that's because of that generation of men that died. That's why there's a lot of women still around with the language. So they come every day and they speak Māori only to our kids so that kids hear it. Det som kanske omvärlden mest känner till om maorierna idag är deras berömda ansikts- och kroppstatueringar som blivit ett stort mode bland många unga världen över. Men vad de flesta inte vet är att varje tatuering, eller Ta Moko som det egentligen kallas, är en högst personlig tillhörighet vars mönster inte får kopieras av någon annan. Varje familj eller klan har sitt eget mönster. Därför blev det stor uppståndelse bland många maorier på Nya Zeeland när den världsberömde popstjärnan Robbie Williams lät göra Ta Moko på sina axlar. Efter det att James Cook hade fört med sig ett tatuerat maorihuvud tillbaka till England, så det här huvudet det besågs ju av många och beundrades, det fina hantverket som man hela tiden talar om, det utsökta konsten då i tatuering. Och det gjorde att det blev en fullkomlig klappjakt på tatuerade maorihuvuden. Varje museum med självaktning så att säga ville gärna ha ett utsökt exemplar av ett tatuerat maorihuvud. Ansiktstatueringarna gjordes förr mest av männen för att de skulle skrämma fienden, men även kvinnor kunde tatuera sig, men oftast bara på hakan och mellan ögonen. Maoris have never been subjected to slavery because they have this very passion, this strong spirit of energy which has always flowed through them, and they would never become slaves of any other person or any other nationality because we are the guardians of the energy of the Pacific, and the spirit that rises in us even as women is that force, that energy which enables us to still exist without being kept underneath. Än idag har maoriernas samlingshus, som kallas Maorier, stor betydelse för deras kultur. Att gå in där är som att bli innesluten i förfädernas famn. Här välkomnar man gäster, tar farväl av de döda och firar bröllop. The Maori culture of New Zealand put together an exhibition that travelled to America. And I think this exhibition was a turning point in the mana of Maori culture, in that it was really recognised outside New Zealand, and it gave the Maori people a wonderful boost and a great sense of pride. And this has triggered in New Zealand, I believe, an awakening of our ethnic culture, because we are now working towards biculturalism politically and steadfastly, setting to rights the damages that were done to the Maori people when New Zealand was colonised. And New Zealand has recognised that we are a Pacific nation, and our neighbours are Polynesian, the Tongans and Samoans and the Maoris. And I feel very strongly that this will endorse New Zealand's identity in the eyes of the world and to us as a people. As much as 1,000 years ago, and perhaps more, the first of the Polynesians came to New Zealand in their canoes, and for many hundreds of years there were migrations that followed. There were canoes that went back to get things.
that went back to get special foods, that went back to learn the special prayers of the Polynesian people. The Maori have a huge range of instruments. This flute has the ability to be played in two ways. It has a male voice and a female voice. And its male voice is a calling voice. And then its female voice is a crying voice. De flesta maorier är kristna, men samtidigt har naturreligionen fortfarande en stor betydelse i deras andliga värld. We believe that we have to be in harmony with our environment. Water is the sustenance of life. The sun is our main focus, our main source of energy. Ra is the name we give to the sun. The water provides us with our food, the moana, the food from the sea. They are all elements that sustain us as people and are respected. And there are traditions that when you gather food, you should gather only enough for today. If you have a lot of people gathering a lot of food from the sea, the stocks are soon diminished. Med sina skräckinjagande tatueringar, tungorna utsträckta och rullningar med ögonen samtidigt som de stampar i marken vill man skrämma fienden på flykt. Den berömda haka-dansen är idag en välkomstdans som enbart männen utför. Om man besegrade en ledare som hörde till fiendegruppen och som alltså hade en fin tatuering på sig, då högg man huvudet av honom och tog hem till byn och satte upp huvudet på en påle och skändade huvudet. Och det finns en ögonvittnesskildring till hur en sån här skändning kan låta. Så, du trodde att du kunde springa din väg, men jag hann ikapp dig. Och nu är du kokt och min mun har ätit av dig. Och var är din far? Han är kokt. Och var är din bror? Han är uppäten. Och var är din fru? Hon sitter här hos mig som min fru. Och var är dina barn? De går här med tunga bördor på sina ryggar. Som mina slavar får de bära mat. Och omvänt då, så om man lyckades få hem det avhuggna huvudet av en egen fallen ledare som då också bar tatuering, då satte man upp det på den palissad som omgav Maoribyn. Och sen höll man då en sorgeceremoni kring huvudet. Tangi, man grät och man sjöng och man stod där runt omkring det och betygade huvudet sin sorg. Även om maorierna inte har blivit behandlade som aboriginerna i Australien eller de amerikanska indianerna, så har de haft svårt att ställa om sig från sin traditionella kultur till den västerländska kulturen som kom med européerna. Många känner sig fortfarande berövade på sin kultur och underordnade den övriga befolkningen på Nya Zeeland. I think that the culture is the identity of a nation. And it's the one thing that keeps the soul of the nation intact. And I also believe that we are shaped by the land, and the land is our integrity. And if we keep
our land intact. In other words, if we are concerned with the ecology and the environment of the land, then we're also concerned with the integrity of our culture and of our people. And I'm determined that the global supermarket will not crush what is really special about us and which is different from the rest of the world. And I think the global supermarket is creating a sameness culture, which I see as aiming at the lowest common denominator and being dollar-driven. And I think this is the thing which can destroy people's identity, and the identity of the individual is important to the identity of a nation at large.